värsta som kan hända. Det är att vi kollapsar på scenen. Ja, eller får någon slags blackout eller något. Hej och välkomna till Talang. Hej. Vad heter du? Jag heter Danielle. Vad ska ni göra för någonting? Vi ska bjuda på lite fredagsmys. Oh, lite trevligt. Dans. Varsågoda. Scenen är er. Just sit right there, I'll tell you how I became the prince of a town called Bel-Air. See, no one told you that was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the old way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year, but remember that, just in case we ever face to face and make contact. The title held by me, M.I.B. means what you think you saw, you did not see. And the Men in Black. Det är såna här ögonblick som man sitter i den här juryn för. När någon som har tänkt till och någon som har gjort någonting som verkligen talar till oss dansare. Yeah. Alla har en dansare i sig och jag bara älskar det här. Det är fantastiskt. Så jäkla bra. Ja, men alltså att det var, alltså ni är så otroligt grymma dansare allihopa, men sen så också den här koreografin som var så rolig att titta på. Och koreografi. Carolina kan allt om koreografi. Nej, jo. Det kan jag inte. Men jag tyckte att det var kul och jag blev jäkligt imponerad. Ja, men gud, vilka ungdomar. Var fan har ni varit någonstans? Oj, jag får inte svära. Vart har ni varit någonstans? Nu kan vi rösta. Ja. Jag tycker vi börjar med fröken Gynning. Ja, det är ett rungande ja från mig, kan jag säga. Det är ett solklart ja från mig. Och från mig får ni ett fullkomligt naturligt ja. Vilken energi. Definitivt ja.